Ligger punkten 2 och 10 på grafen till y är lika med 3x plus 4, ska vi titta. Så vi har y är lika med 3 multiplicerat med 2 är där med 4. Så har vi 6 är där med 4. Så har vi y är lika med 4. Så när x är 2. I är, nej, 10 är det, förlåt, varför 4? 10. Okej, nästa. I är lika med 12 multiplicerat med 2, subtraherar med 10. I är lika med 24, subtraherar med 10. I är lika med 14. Så när x är 2, i är lika med 14. Nästa. I är lika med 12 subtraherar med 2. Y är lika med 10. Så när x är 2. Då y är lika med 10. Så för A, ja. För B, nej. För C, ja.